Hej, det här och idag får jag visa att det kan näka rätt genialt. Men jag är inte ordentligt klar än, jag fiskar i bruk för hässon. Så nu är vi klar. Det viktigaste är att vi gör min drink surdripp till nämligen syrorna. Naturen färgen är nog så vibröken och det är det viktiga vid ansa äktrarna. Men syrer, det har ett atlasstämnes och det är det nocka av. För att göra surdripp så har vi bruk för något enkelt. Som säger, vi har bruk för syron, vi har bruk för lime, flormelis, is, vatten och sen har brusvattnet. Men det finns att göra till att köra is i. Och nu har vi bruk för en blendare. Det första vi gör till att täcka en kopp av flormelis. Det nästa vi gör till att köra 2 koppar av vatten i. Och så kommer det allra viktigaste. Det är nämligen det att vi köra 2 koppar av syron. Yes. Och det första att köra blendaren, det är en höj lime. Och så köra låt av blendaren. Och så tänder jag blendaren. Och det ska blendas i 5 sekunder. Och så får vi det stöjta, det som vi där blenda ner i ett glas. Och vi tar en av sylor här, det är ju gott om tid att ta oss nu hemma. Och vi kommer ganska syndra sävju i sylorna, men vi sylorna bara fra och så gör vi denna uda till natturna. Och så får vi fylla väskorna ner i glaset, omlöj, halvt glas. Och så toppar vi det av vid en syndra av brusvattnet. 4 stycks, flödande surdripp, gör så väl. Surdripp, gott med vinnen, och spunta en taler. Gör så väl.